Det är matchuppehåll i allsvenskan och för de flesta allsvenska spelare så betyder det lite småsemester. Men vår alldeles egen Anel Avdic han jobbar hårdare än någonsin för snart är det dags för årets andra transferfönster att öppna. I veckans avsnitt av Då åker vi så kommer vi köra ett litet frågeavsnitt där ni har frågat och Anel ska svara. Du lyssnar på Då åker vi med mig Elvira Dietman och ifall det inte har framgått så har jag även med mig Anel Avdic. Anel hur läget? Det är fantastiskt bra. Eh, midsommarhelg. Eh... Den, ja, det är ju precis vid dörren här och uh, Silly Season som är stekhet som i, i vanlig ordning. Så det ska bli väldigt kul här. Jag tänker att det passar ju perfekt att låta våra trogna lyssnare och all, vår allsvenska publik ställa massa frågor och så ska vi försöka göra så gott vi kan att besvara dem och ge dem så mycket insight som möjligt vad klubbarna har värvat, ska värva och vad det är som händer egentligen bakom kulisserna. Så att jag, jag är jättetaggad på det här. Mm, vi har fått en in en hel drös frågor mm. på olika plattformar så jag tänker att vi kör lite så här plattform för plattform. Ja det är bara att köra. Ja du har fått in en hel del frågor på din Instagram. Mm. Vi börjar med eh, i 17 Vi kommer att säga namnen här och ni får förlåta oss för hur jag uttalar era användarnamn. Men eh, som har första frågan då som alla vet har AIK en ganska dålig ekonomi. Ungefär vad ligger transferbudgeten på? Alltså här finns det ett ganska rakt och enkelt svar på den här frågan och det är egentligen noll kronor. Eh, vad det, för det, AIK. Ja, det känns ju väldigt eh, liksom positivt inför sommaren, men, men det är den krassa verkligheten någonstans för att eh, AIK behöver sälja. De har ju kommunicerat ut här i våras eh, att eh, man kommer behöva göra ett par större försäljningar den här sommaren med tanke på dels hur förra säsongen gick, att det var väldigt tufft. Man kämpade om nytt kontrakt hela hösten där och så investerade man väldigt mycket pengar i, i truppen förra sommaren. Eh, och det var en del ganska dyra förvärv där. Anton Saletros, Pittas till exempel. Eh, och det har, ju, ja, det har ju tagit på ekonomin. Sen sålde man ju Kosiasar i vintras för eh, ja, bra med pengar. Runt eh, 60 var det väl. Eh, men det räcker kanske inte för att liksom, täcka upp för, för att liksom, stabilisera ekonomin ytterligare. Så då har man ju kommit fram till att man kommer behöva kränga en del i sommar. Och då är det väl som jag ser det då fyra spelare som ligger närmast till att kanske röra på så det är väl Tahajari, Omar Faraj, Janis Pittas och Anton Saletros, Och sen har man ju då Rui Modessa, så kanske fem då totalt. Och eh, så som jag fattar det så är det Berntsen som är sportchef då. Han har ju säljkrav på, på runt 20-30 eh, ja, liksom mellan 20, -30 miljoner kronor behöver han få, liksom få in i klubben för, innan, man, ja, innan man kan liksom värva spelare och kasta pengar runt omkring sig. Så att, det är, det är någonstans den riktlinjen som AIK har att rätta sig efter. Eh, och det är en spelare på väg ut redan. Collins Sissi Han är ja, mer eller mindre klar för och Helsingfors. Det är ett lån. så att Man har ju börjat rensa lite grann med de här riktigt stora affärerna. Det tror jag kommer dröja eh, en bit in på den här sommaren. Eh, eftersom att, eh, vi har ett EM-slutspel. Och med tanke på att de här matcherna duggar tätt så förskjuter det liksom värvningarna lite grann och eh, de utländska klubbarna vet inte än riktigt hur deras budgetar ser ut, hur mycket de kan spendera. Så att jag tror att de här riktigt stora försäljningarna i just AIK, de kan, det kan dröja lite grann. Sen vet man ju aldrig, det kan smälla till här under midsommarhelgen och även idag och sådär. Men, men, men det är i alla fall de indikationerna jag, jag har fått. Så svaret på frågan hur stor transferbudgeten är den här sommaren så är att den är väldigt, väldigt, väldigt låg. De behöver sälja för att kunna köpa och det är verkligheten och de behöver jobba, uh, ja, det är det, det, det de behöver jobba efter. Varolf99 uh, undrar hur, är hur ser situationen ut i Bayern nu efter AJ-affären Riktas några nya namn in? Uh, men där jobbar ju uh, sportchefen Micke Jemberg för fullt kan jag säga. Uh, Ajay är ju såld för uh, 65 miljoner kronor till Lorient. Det var ju länge det var ju länge osäkert om de skulle utnyttja den här och vi rapporterade om det både i den här podden och franska medier att Lorient bestämde sig för att man inte skulle utnyttja optionen. Eh, för det var ju så att hade de klarat sig kvar i högsta ligan då hade de haft en bindande option. Eh, men i och med att de ramlade ur då, då kunde de bestämma själva. Ska vi köpa loss av Jay Ska vi inte göra det? Och det var ju faktiskt så att Rangers och Anderlecht kom in sent där och var så här. Ja, men vi är redo att betala i alla fall 40-50 miljoner för AJ och Kanske med en förhandling att man hade kunnat få, liksom få upp deras bud. Eh, men på torsdagskvällen för exakt en vecka sedan så kunde vi faktiskt avslöja att eh, Lorient bestämt sig sent för att utnyttja den här optionen. Så att det blev ju 65 miljoner inkronor för, eh, för Bayern -in där plus ett bonuspaket på 17 miljoner. Så att det är ju liksom, det, ja, det är över 80 miljoner som, som Bayern får in i, i, i den försäljningen. På det då, så precis som vi nämnde där, vi berörde den lite lätt. Vi kan komma in på detaljerna lite senare så, kommer mm. så, så säljer man ju Kurtulus till Ludogorets Razgrad i Bulgarien. Så mycket pengar in där också. Vad ska de göra med alla pengar? Ja, men det är ju det. De mm. behöver ju förstärka och de kommer eh, i första hand då med tanke på att det är två mittbackar ut så behöver man ju få in en mittback rätt fort här. Eh, och där har ju vi redan rapporterat om. Eh, vi, skrev, vi hade ju ett sånt här Silly special med Hammarby där vi gick igenom vad, vad klubbarna kommer kom, kom värva. Och där kunde vi skriva två av de här mittbackarna som de har tittat på. Det är dels Sebastian Jarl från Kristiansund i Norge. Det är alltså en mittback som de budade på i vintras men fick de buden nobbade. Kunde inte komma överens om priset och han är väldigt viktig för Kristiansund där i Norge och startar i princip alla matcher. Ja, han är fysisk mittback som, som de har liksom scoutat till sig. Den andra är Viktor Eriksson. Det är alltså den gamla Värnamobacken som flyttade till Minnesota här i vintras. Eh, och då var ju både Bayern och Norrköping intresserade men han valde spel eh, utomlands då i MLS. I MLS har det dock inte blivit eh, särskilt mycket speltid. Han har spelat lite på slutet här men han har inte gått särskilt bra. Eh, och, och Det är ju två namn som Hammarby har på sin lista eh, över tänkbara förstärkningar. Då. så att Det skulle förvåna mig om Hammarby inte tar kontakt med eh, någon av de här två, kanske framförallt Viktor Eriksson som Kim Hellberg har pinpointat och vill ha in redan i vintras. Eh, sen, eh, ja, sen får man väl se om den sportsliga ledningen håller med honom. Han är ett av fler, fler, flera namn. Jag vet att Bayern har något namn till på den här backlistan och då ska det framförallt handla om skandinaviska spelare då. Eh, från Norden så att det är väl rimligtvis då Norge, Danmark, Sverige, Island, Finland då som man framförallt har skannat av. Eh, och, och det känns ju rätt logiskt utifrån eh, anpassningsperiod att man vill få in spelare som klarar av att komma in i klubben snabbt, kanske kan språket och sådär. Så Hoppas kunna återkomma med något namn till ytterligare där men, men eh, två namn som, som alla Hammarby-supportrar kan luta sig mot och i alla fall grotta sig lite i den här missomhället Det är ju Jarl och Viktor Eriksson så att eh, det är de namnen som dryckas in. Sen finns det ju offensiva namn som man har tittat på som vi har avslöjat tidigare också. Daniel Håkans från Vålarängen ytter som man överväger att värva. Eh, om man säljer Djukanovic vilket mycket talar för och Håkans var ju på plats här på Stockholms Stockholmsderbyt också. Eh, fick vi en bild på honom där också. Eh, och han öppnade för att flytta till Hammarby också från så eh, Totalt tre namn då. Så att det, är, det, är, det är inte fysiskt att man kunna bjuda sporterna på tre stycken tänkbara förstärkningar. Verkligen inte. Och nu kom det här. Tänk skicka det alltså verkligen precis. Ja men där har vi den då. Ja. Hammarby har fått till, eh, Edwin Kudjocic har fått tillåtelse att besöka en utländsk klubb och, och utgår därmed från A-lagets verksamhet under midsommarhelgen. Klubbarna är inte överens om en eventuell transfer än men diskussioner pågår. Vi återkommer med mer information när det finns något nytt att berätta, säger pressmeddelandet. Och då kan vi faktiskt säga att, att klubbarna visst är överens. Eh, mm. Han ska flyga ner och sig och bekanta sig med Ludogoret så att Eh, det där är nog bara en tidsfråga innan det blir officiellt. Och jag skulle tippa att anledningen till att Hammarby går ut med det här just nu, det är för att Hammarby under torsdagen då, här, har öppen träning på årsdag. Så att många supportrar kommer ta, ta sig dit för att titta på träningen. Mm, och, då och då kommer de undra, var är, är Kurtelusch Och man kommer ifråga eh, och, och sådär. Och det kan bli en diskussion där säkert för medier som är på plats också. Då vill man kanske bara klargöra att han kommer inte träna för att han är och besöker Ludogorets som han ska säljas till. Mm. Och vi kommer in på, eh, på eh, summor och prislappar eh, och vidareförsäljningsglasörer eh, längre fram. Tycker jag mm. Jag tänker att vi nästan faktiskt skulle kunna hoppa in i det nu. För Tone ja, Hansson undrar, var låg första budet på Kurtulus på? 25 mille var hans frågetecken. Ja, precis. Ja, men eh, precis. Hammarby fick ju ett första bud där som de nobbade. Eh, och eh, så fick man in ett andra bud relativt fort efter det. Och det man är överens om nu det är ju eh, ett totalpaket på 25 miljoner kronor och då kommer Hammarby få 18 miljoner omgående och så är det ett bonuspaket då som, som liksom ja, ifall ifall eh, ja, ifall eh, Kurtulsh uppnår vissa av de här prestationsbaserade klausulerna i kontraktet så kan summan stiga till ett totalvärde på 25 miljoner kronor. Och det första budet kan man säga att då låg totalpaketet på kanske runt 22 miljoner kronor. Så att har väl få, fått, fått upp det här med, med någon enstaka miljon till 25. Så det, har inte, det var inte så att det skilde jättemycket. Men det blir ju en förhandlingssits mellan liksom köpande, klubb och säljande. Och, med tanke på att Bayern var överens med Sturmgrads för nästan ett år sedan. Eh, och då var ju summan på runt 25-30. Så Det är klart att man inte kommer rea ut Kurtulus då. Det är inte så att han har blivit sämre eller sjunkit i värde eller så. Sen är ju väldigt många förvånade har jag märkt när jag twittrade ut nyheten här igår kväll. Att så här, hur kan Kurtulus lämna för eh, Ludogorets i Bulgarien? Det är liksom eh, det, det, det är inte världens sexigaste stad direkt <laughs> men Ludogorets är ju en stor klubb till att börja med. De har vunnit ligan 12 år i rad, totalt 13 titlar. Så att de har liksom prenumererat på ligatitlarna här sedan tidigt 10-tal. De kvalar till Champions League och Europa League kontinuerligt varje säsong. De har ju spelat frekvent i Champions League-gruppspelet och har man inte tagit sig dit så har man i alla fall spelat i Europa League så att de är ute i Europa varje år. Eh, det är ju också en klubb som har rätt stora ekonomiska muskler så att kultur kommer tjäna bra med pengar. Eh, och, eh, han, det finns ju faktiskt svensk bekanta i den här klubben också. Mm. Vi har dels Aslak Vittri från Djurgården, eller som var i Djurgården, eh, högerbacken som är från Norge. Och svensken är eh, Sonke Sundberg som, som har spelat både i AIK och i Östersund. Så att, det är ju en plattform som är attraktiv för unga spelare. Eh, gör du det bra där så har du väldigt goda möjligheter att säljas till en större liga. Eh, och eh, det är väl så Kurtulus har tänkt också. Och sen, sen får man ju ha med sig någon, någonstans också att Kurtulus situation den är ju lite annorlunda idag jämfört med hur det var för sex månader sen. Jag minns i december skrev jag att Bologna ville vara honom från Serie A. Men då var ju han liksom då hade han en hel allsvensk säsong bakom sig. Han hade varit med i A-landslaget. Eh, han, han hade längre tid på sitt kontrakt kvar i Hammarby. Nu har han 18 månader kvar, mm. tror jag det är. Så att ska de sälja honom nu så är det här bra pengar. Och I januari så hade Kurtulus en, en allvarlig liksom skada. I, ja, han, ja, det var en hjärnskakning som han ådrog sig under jag tror det var trä, någon träning där under försäsongen som gjorde att han missade hela januari, hela februari och jag tror hela mars också. Så att han comebackade ju i Allsvenskan i april. Eh, så att när man lägger ihop allt det här mm. med liksom... Hur långt har han kvar på sitt kontrakt? Vad har han för skadehistorik? Eh, han har inte varit med i landslaget på slutet här kanske? Eh, allt det här gör ju att, eh, att eh, det känns logiskt att flytta till Ludogoret som är en stor klubb i Bulgarien. Sen kan jag förstå att supportrarna inte tycker att det här är så sexigt och snyggt och sådär. De det hänger ju ihop med att Kurtus själv har sagt att ja, men han vill spela i en topp 5-liga. Och Det har ju kanske varit en rimlig målsättning innan den här skadan han hade. på försäsongen. Så att eh, nej, jag, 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 jag tycker det här är ett, ett rätt bra steg för honom. Och så Som jag har fattat det så har det inte funnits så, så, så stort intresse för honom eh, från liksom topp fem-ligorna under sommaren. Och då, då blir det en avvägning. Ska Hammarby sälja och casha in? Ska han ta det här eller ta den här möj, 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 möjligheten som han får i i Goretz, det är ett bra kontrakt. Han kommer att spela förmodligen redan från start direkt. De vill få in en mittback innan Champions League-kvalet om 20 dagar. Mm. Så att, ja, jag, jag tycker att han får en, han, han en sportslig utmaning som jag förstår att han vill anta här med liksom CL-spel, kanske. och Och så. Och det, det kan ju inte Hammarby erbjuda. Riktigt. De, mm. ja, det blir ju här till, till hösten. Och, och Det känns som att han har... Att han har vuxit, liksom, växt ifrån den scenen lite grann. Så att, nej, jag tycker den här... Tycker den är ja, jag tycker Bayern gör helt rätt som, som säljer för 25 miljoner och man kan åter, återinvestera det här i en ny, liksom, ny mittback eh, som kommer stanna i klubben. I alla fall lite längre än vad Kurt Tudor hade, hade som, som plan att göra. Anton Holm undrar, blir många Eriksson klar för Värnamo tror du? Där kan vi komma med lite breaking faktiskt. Mm -hmm. Det här är mm -hmm. någonting som jag tänkte spara till slutet på, på det här avslutet, eh, avsnittet. Men det senaste jag har hört med Mange Eriksson i Djurgården är att han har ju varit högaktuell för Värnamo, det har vi avslöjat. Värnamo har jobbat som fan för att få in honom. Mm. Det som någonstans gör det här lite krångligare. Det är att han är så pass rotad i Stockholm. Mm. Liksom, ja, det säger sig självt. Men med hade vi inte någon här mäklare som bara “Jag har visat hus”? Ja, för men de har, liksom. ja han har skannat scann av mm. eh, marknaden eh, vad det gäller liksom, hus och lägenheter i Värnamo. Men det är en så stor apparat för honom ja. att, liksom, att eh, ska han flytta livet från Stockholm till Värnamo, han har eh, två barn tror jag, fruga. Mm. De har liksom sitt liv, de, här. De har sitt liv. barnen går, går i skola. Eh, hela livet har de liksom anpassat sig efter Mange någonstans när han har varit utlandsproffs i Kina, Belgien, Danmark, eh, Malmö och sådär. Eh, USA. Nu är, det kanske, nu, nu är det kanske andra prioriteringar lite, lite grann. Så att det, här, mm. det är en ganska stor apparat. Så att hade det här bara varit att, så här, mange, att mange själv får välja, mm. då hade han varit klar för Värnamo för länge sedan. Mm. Nu är det mer liksom så här, hur, hur blir det blir med liksom alla pusselbitar runt omkring? Och Det är det som behöver utkristallisera sig. Och mm. Vad jag hör så, så går det trögt på den fronten. Så att vi får väl se om det blir Värnamo. Här. Tvingar ni mig att gissa här idag så skulle jag säga att det inte blir av. Eh, men vi får se. Mm. Eh, bra, rappt, koncist ja, och, liksom, jag upp där och med breaking också. Herregud. Eh, Andreas Nilsson undrar, guys, in och ut. Något nytt? Där kan man säga eh, bara att Det jag vet med guys det är att de har tittat på Oskar Wallin, 22 år, mittback från Degerfors. Mm. Inget konkret där än, men de har för, eh, hört sig för med honom. och Det här hänger ihop med att Axel Norén, som vi har avslöjat, har bud på sig från Almere City i Holland. Som, ja, de har ju meddelat Guys att antingen vill vi köpa loss honom nu i sommar eller så köper vi loss honom eller så tar vi honom i, i vinter när hans mm. kontrakt med Guys löper ut. Så att det är väl det då. Kommer guys, ja, Släpper de sin en tongivande mittback under sommaren cashar de in sista chansen? Eller är man så här att nej, han spelar kvar här och så får han gå gratis efter säsongen? Så det är väl det det hänger på. Så det, det jag kan säga är att man, det har varit stort intresse på Norén och eh, Wallin som de har tittat på i Degerfors. Och sen har det ju snackats väldigt mycket om Alexander Alholmström Holmström, anfallaren där med bud från slovakiska DAC eh, som man har tackat nej till. Så att vi får väl se här. Det är det jag har på guys i dagsläget.